Om du ska planera att göra en videofilmning och berätta en historia så kan man göra det på flera olika sätt. Ett vanligt sätt är ju förstås att filma en massa och titta igenom alltihopa och sätta massor med tid på att klippa ner det. Ett betydligt bättre sätt som jag också själv har använt mig av så passar skolarbete väldigt mycket bättre eftersom tiden alltid är begränsad. Man kan planera filmningen på många olika sätt. Ett sätt är att använda PowerPoint. Man kan också använda post-it-lappar. Men vi kan ta en titt på det här PowerPointen. Du kan börja med att ändra visningsvyn till disposition. Och då är det bara att skriva in stommen till hela berättelsen. När du är klar med det här så kan du skriva in text. Du kan foga in digibilder om du har varit ut med telefonen och fotograferat där du har tänkt filma. Du kan också lämna dessa tomma för när du går till utskrift så kan du välja att göra åhörarkopior antingen med 3 bilder eller 4 bilder. Om du då har tomma rutor så kan du rita hur du tänkt att det ska se ut. Och här finns gott om utrymme att skriva manuskriptet eller bara franska streck. Och det här blir det som används sen då allting ska filmas. Då blir det också lätt att dela klassen i 2 eller så många grupper som det finns kameror. Och varje grupp får en sida att filma. Det går givetvis bra att använda post-it-lappar eller helt enkelt vanligt papper. Då du har filmat klart, koppla kameran till datorn eller sätt minneskortet i läsaren och öppna sedan mappen. Alla kameror och minneskort torde ha en mapp som heter DCIM eftersom det är en standard. Här ser vi de 3 filer som jag har filmat. Om du har många filer på minneskortet så kan du sortera dem enligt datum och då hittar du dem som du har filmat senast. Efter det här så kan du granska de här enskilda filerna och har du flera tagningar så väljer du den som är bäst. Den här kanske motsvarar ruta 1 i din PowerPoint-planering eller bildmanuskript som du gjort och kallar den då för 01. Den här kanske var en annan tagning av 1:an men som inte blev så bra, så den kan du radera. Och den 3:e filen är då kanske 4:e rutan på bildmanuskriptet som du gjort i PowerPoint. Och döp den då till 04. Om du använder bara en siffra, 1, 2, 3, 4, så har du fler än 10. Så kommer de inte att hamna i alfabetisk ordning om du vill sortera dem så. Av den anledningen använder jag 01, 02 och så vidare. Och när du är klar så kan du kopiera videofilerna till en mapp på datorn. Enklaste sättet torde vara att använda Movie Maker. Och du hittar den så här. Gå till alla program. Och hittar du den inte så är det möjligt att den inte ännu är installerad. Och du behöver troligtvis ha hjälp för att få den installerad. I annat fall hittas den
genom att googla på Microsoft och Movie Maker och kanske också download. Börja med att hämta videoklippen till Movie Maker. Om du har dina klipp namngivna enligt numrerna i ditt bildmanus så kommer det att förenklas väldigt mycket. Det betyder att alla klipp är genast i rätt ordning. Och det du behöver göra är att dubbelklicka. Du ser alltså att startribban ändras till redigeringsribban och du kan använda klippverktyget. Klippverktyget fungerar så att rektangeln här anger när klippet tas i bruk och den senare markerar vilken del är det sista som används i klippet. Spara. Så tar du följande klipp. Klippningsverktyget. Och justerar start och slutändarna. Och sparar. Om det är så att du har ett långt klipp och du vill använda början och lite av slutet men inte mitten, så tar du markören och delar i mitten. Så tar du den första delen och väljer start och slutpunkt. Och sen den senare delen och start och slutpunkt och sparar. Nu då alla klipp är klara kan du se på helheten. Och vill du använda denna helhet som sådan utan effekter så väljer du spara. Och då ska du välja några av de här i slutet. YouTube eller OneDrive, beroende på var du har tänkt publicera filmen.